Hej då alla barnen. Hej då. Hej då stora barn. Hej då. Jag pratar med den stora barn. Hej då. Hej då. Ja, hej då. Ja, då är vi tillbaka i Stockholm och kolla här. Igår fick jag ett par skitsnygga skor av Folke i födelsedagspresent. Nu är klockan 7. Eller en kvart över 7 och det var lite svårt att sova i natt. Vaknade vi 3 eftersom att ja, man måste ju vända på dygnet när man åker från LA. Och jag vet inte om det är därför jag har blivit hes eller om det är för att jag har blivit sjuk. Eller jag vet inte vad det är som händer med min kropp i alla fall. Men den har drabbat min röst. Så nu ska jag njuta mitt latte, min frukostlasagne. Och sen så ska jag börja redigera vloggen. Och sen förhoppningsvis så mår jag lite bättre och så kan vi hitta på någonting senare. Okej, så jag käkade min frukost här och laddade in allting för att redigera. Men då blev jag väldigt trött. Så att jag tänker så här. Att jag jag ska vila lite. Men jag vill inte sova mer för att det har jag gjort. Och så tänker jag att jag ska titta på en film. Och Elis, vill du titta på film med mig? Ding! Ja. Ska vi se den nya Sing? Jag behöver gå en massa ärenden. Mina ärenden är 1. Gå och hämta en tavla. 2. Åka och klättra. 3. Gå så att jag får övning köra. Det är väldigt mycket på grejer idag. Bra, då går vi och kollar på Sing. Och städa mitt rum. Kom, ska vi titta på datorn eller på tvn? På datorn som är kopplad till tvn. För Apple TV är på landet. Okej, okay, kopplar du in den i tvn? Nej jäklar, har du lärt dig jonglera Elis? Jag vet. Jag bara så här. Shit, när lärde du dig det? Genom att jag gick så här och så bara så här. Men shit, kan lägga in en boll. Så gjorde jag så här, så bara. Fan vad bra Elis. Datorn är i köket. Go and get it. She's dancing like a street. Jag går hem till lite grejer från mitt rum. Men. Ja, ni såg i alla fall att jag försökte. Kolla nu. Var det det du skulle fixa i ditt rum? Du skulle hämta en vitamin well. Så jag fick göra datorn. Nej, det var inte ens den jag skulle hämta. Jag vet, jag orkade bara inte hämta datorn. Vad sa du? Du orkade bara inte hämta datorn? Nej, jag gick och snöt mig istället. Men gud! Vad har hänt med den här? Varför är du så långsam? Jag har fått upp våra små brillor. Blir du snabb då? Mm. Men varför den här tvn? Ja, men... Elis. Ja? Akta så du inte kliver på någon Lego. Nu är filmen igång! Nu är filmen igång, Elis. Känns det bra? Nej, det är jätteljust. Och jag kommer lova er att jag kommer ge den bästa reviewn på filmen efteråt. På filmen Sing. Och Elis, kan du hämta mitt te? Nej men gud, hämta saker själv. Vilken jädrans film alltså. Satan vad bra den var. Den var riktigt bra. Ja, alltså den var hur bra som helst. Jag ryste så många gånger. Och jag höll på att gråta till och med. Den var så jäkla bra. Oj. Ni måste se den. Den var verkligen... Jag vet inte. Erik måste också se den. Det är en typisk sån där film som jag och Erik sen efteråt bara ballar ur liksom. Den var så bra. Det var så mycket känslor. Ja. Nu är jag helt utmattad av det. Jag måste vila lite. Så att vi syns snart igen när jag har vaknat. Jajamensan, jag har sovit lite, jag har även redigerat klart vloggen och maten är
i ugnen, snart klar. Så nu ska ni få se. Mamma har gjort en gratäng till mig. Liksom titta på det här. Oh my god. I will enjoy this. Ja. Och men efter jag har käkat, vad händer då? Kanske ni undrar, och det undrar väl lite jag med. Elis, Folke och Folkes kompis är och klättrar just nu. Men jag tror inte det är den bästa idén för mig att börja klättra. Känner mig ju lite bättre, men jag tror inte att jag ska lita på mig själv. Okej, vi gör så här. Jag äter min mat och sen bestämmer jag efter det. Slut. Nej, men det här hjälpte inte mig så jättemycket att äta mat. Jag vet fortfarande inte vad jag ska. Men jag pratade precis med Elis och han sa att han kommer hem om 2 minuter. Så han kanske har någon idé. Hej! Hur är läget? Det är bra, men jag har lite ångest. Jag vet inte vad jag ska göra. Du är sjuk, så du ska ligga in i ditt rum och steka sönder din säng och titta på filmer som man redan har sett för länge sedan när man var barn. Nej, jag har redan tittat på filmer då. Okej. Du... Vad ska du göra då? Kanske jag ska träffa en kompis. Va? Vem ska vi gå och träffa? Vi. Ja. Ska vi gå och träffa? Nej, just det, vi kan inte göra det fan. Nej. Nu kan du inte bara för att jag sa vi. Nej. Jo, Elis, det är sant, eller hur? Tänkte fika. Ja, med? Med Paulina. Ja. Men. Varför får jag inte hänga med på det? Nej, men jag kan inte. Varför? Eller hon kan inte. Hon kan inte? Nej, jag kan inte. Elis, den här. Nu hör jag bara att du slingrar ur. Nej. Jag vet inte om jag tror på dig, Elis. Nej. Nåväl, jag kanske har något att göra. Att jag ska åka och hänga med Elis och hans kompis Paulina. Annars så tar jag upp den här kameran när jag har någonting att göra. För att just nu har jag ingenting att göra. Hej Folke. Hej. Hej mamma. Nu är det vild diskussion. Va? Ja, det är värnplikt för Elis. Ja. Det är värnplikt för Elis. Vad är, alltså, kan du berätta mamma? Nej, men stackaren ringde helt förtvivlad när jag satt i möte på jobbet. Jag kunde inte ens säga stopp. Han upptäckte att han kommer vara tvungen att göra lumpen när han fyller 18. Så jag vet inte hur vi ska göra det. Han får väl kanske prata lite när han kommer hit. Ja. Och så får vi höra med honom. Det är ju helt sjukt att man måste göra lumpen liksom. Och Elis jobbar ju nu. Ska han liksom säga upp sina jobb för att gå och... Ja. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Men för, alltså det var alltså vad ska han göra stackaren? Förstår du om det här hade varit jag? Nej, det undrar jag också hur det hade gått. Om det hade varit du. Elis kommer inte klara det. Nej. Men vad alltså jag har inte riktigt läst på så jag vet inte exakt vad som stod. Vi har försökt ju låtsas som att det inte kommer hända. Ja. Men det känns väldigt så här diktaturigt eller liksom det känns väldigt konstigt att man är tvingad. Konstigt att en socialdemokratisk regering inför. Alltså att man måste göra det. Visst, det kan ju finnas som en aktivitet för folk att göra. Men jag som tycker... en aktivitet för de som vill skydda Sverige. Ja, men det ska inte tvingas. Men förstår du Elis? Han hade inte platsat in. Men är det tvingas nu? Eller är det halvobligatoriskt? Det kanske någon också kan svara på. Ja, nu vet vi inte om det är sant. Jag bara blev lite helt till med här. Vi får se vad Elis säger när han kommer. Ja. Yes, Elis har kommit hem, men det var lite tension i familjen kan man säga. Alla var inte så sams, så att ja, jag känner inte för att gå ut ur mitt rum. Så då vill jag bara säga hej då. Kanske inte varit det roligaste idag eftersom jag inte ens har gått ut, men det händer mer grejer imorgon. Tack och hej, jag är på dig. Ha det bäst.